den här dagen för din del ur ett kommunalt perspektiv, vad tar du med dig? Framförallt inspiration. Man blir sugen på att göra saker om man får lust att göra grejer. Exemplet från Vancouver var ju klart dagens höjdpunkt. Absolut. Ser du direkt någonting som skulle vara tillämpbart i Strömstad? Oj, det vet jag inte riktigt om jag vågar svara på så här på direkten. Jag tror i alla fall att man skulle ta med sig det här med att det ska vara roligt. Att man inte bara försöker lösa problem och försöker lösa framkomlighet och nya sätt att resa, utan ja, göra lite skoj helt enkelt. Vad står ni inför på ett kommunalt plan när det gäller att försöka bli mer grön, alltså få in mer grön mobilitet? Strömstad har lite speciella förutsättningar med att det är en sån otroligt tät stad trots att den är ganska liten. Och sommartid har den ju alla problem som storstäder står inför. Så det finns ju mycket man kan testa då, liksom, som vi har där. Det är för fullt med bilar och så vidare. Så att det, ja, nej, men jag tror det. Liksom, att vi kan testa på hur det är och vara... Ja, det är riktigt svåra som storstäder har. Men i det stora hela året runt så är det ju att hitta andra drivmedel, hitta andra beteenden. Så nu åker du hem till Strömstad och vad gör du då med den här kunskapen? Ja, det vi har allra närmast nu det är att försöka göra fler fossilfria drivmedel tillgängliga för allmänheten i Strömstad. Det är det som står allra närmast. Och det här blir som, ja, man får lite mer lust och lite mer energi och jobba med det såklart.